Välkomna tillbaka till Hållbarhetssnack. Med mig i studion idag har jag Kristina Friborg, hållbarhetsdirektör på SSAB. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi ska som sagt prata om hållbarhet idag. Och min första fråga är, vad betyder hållbarhet för er och varför är det viktigt? För oss är det en överlevnadsfråga. Det är superviktigt. Det är helt integrerat i princip allt vi gör. Hållbarhet för oss betyder en bra framtid för oss och våra barn och resten av samhället, skulle jag vilja säga, i stort. För att bli lite mer konkret så jobbar vi fokuserat, vi gör väsentlighetsanalyser så att vi verkligen arbetar mer fokuserat med de aspekter eller områden där vi faktiskt har en stor påverkan. Alltså där vi, som koldioxidutsläpp till exempel är en sån, där vi står ju för 10% av Sveriges koldioxidutsläpp, då behöver vi göra någonting åt det. Mm. Det är också ett, du nämnde FNs hållbarhetsmål, det är ju mål nummer 13, Climate Action till exempel, så att vi fokuserar på det till exempel. En annan superviktig fråga hos oss är hälsosäkerhet, mål nummer 3. Men hur ser det ut, finns det kommersiella aspekter i ert hållbarhetsarbete? Absolut, det är själva grunden till allt vårt hållbarhetsarbete naturligtvis. Vi ser ett enormt intresse från både investerarsamfundet och våra kunder i både vårt hållbarhetsarbete naturligtvis, men även på sikt det här fossilfria stålet som vi ska sätta på marknaden 2026. Vi har sett en tillströmning av potentiellt nya kunder som vi aldrig trodde skulle vara intresserade av att köpa stål från oss tidigare, som har närmat sig och hört av sig och som är väldigt intresserade av att köpa fossilfritt stål. Och eftersom, som jag nämnde tidigare, så gör allt stål kräver ju i dagsläget eller leder till väldigt stora utsläpp. Mm. Så därför så när vi då ligger så tidigt i fasen i att faktiskt kunna leverera någonting som inte har så stor påverkan. Och hållbarhetsfrågorna är så viktiga för alla. Det är för våra anställda, det är för våra kunder, det är för våra ägare, investerarsamfundet i stort, våra leverantörer. Alla i princip tycker att det här är jätteviktigt. Så det är klart att vi får både uppmärksamhet, vårt varumärke får en boost och vår lönsamhet får en boost. Därför att vi kommer kunna sälja mer stål. Så ni ser kanske ett ganska tydligt samband mellan hållbarhet och lönsamhet. Ja, de går hand i hand. Mm. Ja, ni är ju verksamma i en bransch som är en av de som släpper ut mest koldioxid. Ja, så är det. Kan du gå in lite mer på djupet? Hur arbetar ni? Vi arbetar både med vår egen produktion och det är där utsläppen sker. Jag kan komma tillbaka lite mer tekniskt, beskriva var någonstans i den här produktionskedjan som utsläppen sker. Men vi arbetar naturligtvis också med att försöka få ner koldioxiden i vår leverantörskedja, men också hos våra kunder, där vi hjälper våra kunder att i användningsfasen av våra produkter, för det är faktiskt 90% av de utsläpp som kommer från vårt stål sker i användarfasen. Så vi hjälper våra kunder också att komma ner i utsläpp, så att vi försöker jobba vid hela värdekedjan. För att återkomma till det här lite mer tekniska som jag nämnde, så när man producerar stål så köper man in järnmalm. Vi producerar stål i Sverige och Finland från jungfruligt material, det vill säga järnmalm. Mm-hmm. Sen har vi två stora produktionsanläggningar i USA också och där producerar vi stål från skrot. Så att vi har två olika sorters produktion. Och när man producerar från jungfruligt material, det vill säga järnmalmen, då måste man använda en masugn. Okay. För att sen gå till stålverket, för att sen gå till ett valsverk. Det är som när man plattar ut stålet så att man får tunnare stål. I masugnen, där behöver man, när man lägger in järnmalmen, så behöver man få bort syret som finns naturligt i järnmalm. Och då skjuter man in energi i form av koks som kommer från kol. Och det är här som koldioxidutsläppen sker. Det är boven. I en kemisk reaktion. Därför att när kolet som energi träffar syret så hakar de här molekylerna fast vid varandra och skapar koldioxidutsläpp. Och det går inte i en kemisk reaktion. Alla stålbolag som har masugnar har den här processen. Det är den enda produktionsmetoden som finns i världen idag. Men vi har ju en plan för detta. Ja, berätta. Och det är det här hybridprojektet som vi driver tillsammans med LKAB och Vattenfall. Ja. Där vi vill ta bort masugnsprocessen och istället för kol använda vätgas. Och då har man någonting som kallas för direktreduktion. Så att istället för att skjuta in kol så skjuter vi in vätgas. Och då blir så att syreatomerna hoppar på vätgasatomerna istället. Då blir det
H2O. Okej, okay. Ja, det här var komplicerade grejer. Men... Det är komplicerat, men det är väldigt kort utan att bli allt för tekniskt. Ja. Så byter vi kolet mot vätgas och istället för koldioxid som utsläpp så får vi vatten som biprodukt. Okej, okay. Och när räknas de här hybridprojektet att vara liksom i full gång? Alltså, vi planerar att öppna en pilotanläggning redan nu under hösten. Och det är ju, vi är först, alltså vi ligger längst fram i världen på detta enligt liksom externa utvärderare. Och vi kommer att ställa om vår produktion i Oxelösund redan 2025 så att vi ska kunna leverera stål till marknaden som då är så fossilfritt det bara går år 2026. Mm. Och då tar vi bort masugnen och sätter dit en likadan ugn som vi har i USA som då är skrotbaserat så att man har det som en stor smältugn eller smältbytta kan man säga, en jättestor. Där vi då skickar ner skrot istället och när hybrid fungerar så kan vi då sätta ner det material som kommer ifrån hybridanläggningen som vi planerar att bygga. Mm. Och den förhoppningsvis första pilotanläggningen 2025? Nej, pilotanläggningen öppnar nu. Ah, okay. Och sen ska vi bygga en stor demonstration, så här är väl tekniskt, men en stor demonstrationsanläggning där vi, som är då i industriell skala som ska kunna föda 2025. Ah, okay. Och där är det, ni kanske har läst det i media, men just nu så pågår den process där vi ska välja om den ska ligga i Luleå eller i Malmberget. Okej. Men då tänker så era största utmaningar inom det här, är det ju framförallt koldioxidutsläppen? Ja, men det får man väl ändå säga att det är, eftersom vi är en stor koldioxidbov, både i Sverige och i Finland ska vi säga. För att i Sverige som jag nämnde så har vi 10% av de totala utsläppen och i Finland så har vi 7%. Men när vi öppnar, även när vi stänger Oxelösunds masugn och då öppnar den här andra ljusbågsugnen så får vi ner våra svenska utsläpp med 25%. Mm. Så det är ganska mycket. En annan utmaning ska jag inte säga att det är, men en annan väldigt, väldigt viktig fråga för oss är hälsosäkerhet såklart. Ja. Vi vill alltid se till att våra anställda tas väl om hand och att de får komma från sitt jobb i samma skick som de kommer till sitt jobb så att de har förutsättningar till ett bra liv och kunna leva med sina familjer och så vidare. Mm. Och där har vi en positiv trend. Men vi är absolut inte nöjda förrän vi har noll. Vi har ju nollvision. Ja, och det kan vara en utmaning ibland naturligtvis. Det är ju farliga miljöer vi arbetar i. Ja, minst sagt. Mm. Även enligt Allbright-undersökningen så ser ju de lite granna där att jämställdhet är även en utmaning för er. Ni kommer på den gula listan, vilket de klassar som att ni är passiva i den här frågan. Mm. Vad tänker du kring det här och hur tror du att ni kan bli bättre? Man kan ju alltid bli bättre och det här är också en utmaning skulle jag vilja säga. Vår personalomsättning ligger på 6,1% per år. Det är ganska lite om man jämför med andra liknande bolag. Vi jobbar strategiskt och strukturellt med frågan. Vi behöver absolut bli bättre. Så vi har planer på att ta det här framgent. Jag kan inte berätta så mycket om dem riktigt än. Men senare i höst så kommer jag kunna berätta mer. Jag kommer tillbaka. Men vad jag kan nämna är att vi ändå har i våra översta ledningsgrupper så har vi 27%. Om man tittar på koncernledning och divisionsledningsgrupper så har vi 27% kvinnor. Vi har 38% i styrelse. Så att om man tittar på ledarrollerna som ändå är förebilderna för våra anställda så tycker jag så har det gått upp. I koncernledningen så på 5 år har vi ökat då från 22% till 27%. Så att det går ju långsamt framåt. Mm. Jag vill också passa på att nämna att 3 av de tyngsta posterna vi har i Sverige det är de cheferna vi har över våra orter. Alltså våra anläggningar i Oxelösund och i Luleå och i Borlänge. Alla de 3 är kvinnor. Allihopa. Mm. Och det är en tung post som har stor påverkan på vår organisation. Och som också är konkreta, reella förebilder för alla våra anställda. Sen jobbar vi naturligtvis med rekryteringar, vi jobbar med Female Engineer of the Year, vi jobbar med Tekniksprånget där vi riktar anställningar för att försöka få in fler kvinnor. Men vi kan definitivt bli bättre. Mm. Absolut. Och jag ska bara lägga till att vi kommer att kunna kommunicera förhoppningsvis skarpa tidsatta mål senare i höst.
Ja, det är ofta det som krävs, att man har de här målen för att man ska lyckas se någon riktig förändring. Så jag får komma tillbaka och berätta mer om dem. Absolut, när vi kan så. Men min sista fråga, vilket är en stor fråga, men du har ju mycket erfarenhet inom just det här ämnet mänskliga rättigheter och så vidare. Och det är ju till exempel en del av arbetet med Agenda 2030. Som spänner över 17 olika delmål. Men vad tror du egentligen krävs att vi ska lyckas nå det här redan till 2030? Agenda 2030? Oj, jag tror att det krävs en kraftsamling. Så här, jag ska, och nu sticker jag ut hakan lite grann så jag kanske får skäll efteråt. Men jag tänker så här, jag tror att vi ska prata mindre och göra mer. Ja. Jag tror att vi behöver bli mycket mer konkreta. Just om du frågar specifikt om mänskliga rättigheter så är det ett ganska abstrakt ämne. Ja. Men om vi istället pratar icke-diskriminering, en säker och hälsosam arbetsplats, om vi pratar eliminering av slav- och barnarbete, om vi pratar om tillgång till rent vatten eller så vidare, då börjar det bli mer konkret. Mm. Och det är mänskliga rättigheter, men det är också många av de här FNs 17 mål. De går ju väldigt mycket ihop varandra. Absolut, och den ena kan inte vara utan den andra. Nej. Och om vi tittar på mål nummer 13 som jag nämnde är det här Climate Action, vad det heter på svenska. Så är det framförallt koldioxidutsläppen. Men koldioxidutsläppen påverkar våra hav, det påverkar vårt jordbruk och det påverkar även mänskliga rättigheter för att det skapar flyktingströmmar och så vidare. Så att genom att jobba aktivt, vi har valt ut några mål. Vi har hela paletten av de 17 målen framför oss. Men vi har valt ut att fokusera på några av de här därför att vi vet att det får en indirekt effekt på de andra. Men vi vet till exempel genom vårt hybridprojekt att vi kommer att kunna påverka mål 13 och därmed då indirekt de här andra målen som jag nämnde. Mm. Så försöker vi jobba med detta. Ja, mindre prat och mer action. Ja, jag tror att det vore bra om vi hade mer konkreta åtgärder. Och näringslivet ligger ju ganska långt fram. Många företag ligger ganska långt fram i Agenda 2030-arbetet. Ja. Och jag tror kanske att man ska lyssna på de konkreta åtgärder som företagen vidtar och se dem som goda exempel och försöka haka på så gott. Alla kan göra lite och bidra på något sätt. Kristina, tack så jättemycket för att du kom hit till studion idag. Du får komma tillbaka senare i höst och prata mer om jämställdhetsarbetet. Ja, och lite annat. Och lite annat. Och kanske pilotanläggningen som du kanske har rätt. Absolut. Ja. Tack. Tack så mycket.